avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Nästa, T-centralen. Byter till tunnelbanan mot Kungsträdgården. Avkalla och Hjulsta samt till Vänderpåg och Spårväg City. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Nästa, Alby. Nästa, Fittja. Nästa, nästa, T-centralen. Byte till tunnelbana mot Ropsten, Mörby centrum, Kungsträdgården, Akalla och Hjulsta samt till pendeltåg. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Nästa, Hagsätra. Slutstation. Avstigning för samtliga resenärer. Nästa, Gullmarsplan. Byte till tunnelbana mot Skarpnäck och Farsta strand samt till tvärbanan och bussar mot Tyresö, Haninge och Årsta. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåg mot Hagsätra. Nästa, Globen. Byte till tvärbanan. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåg mot Hagsätra. Nästa, Zinkensdamm. Mörby centrum. Nästa, Mariatorget. Byte till pendeltåg. Nästa, T-centralen. Byte till tunnelbanan mot Västerbostrand, Kungsträdgården, Akalla, Hjulsta samt till pendeltåg och Spårväg City. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåg mot Fruängen via T-centralen avgår om 2 minuter. Röda och gröna linjen inställda mellan Slussen och T-centralen söndagar torsdagar efter klockan 23. Ett tåg i skytteltrafik ersätter. Pågår till och med 17 augusti. Uppehåll 11 till 17 juli. CSL.se. Tåg mot Mörby centrum avgår om 1 minut. Tåg mot Mörby centrum avgår om 11 minuter. 18 juli sträck 17 augusti. Röda och gröna linjen inställda mellan Slussen och T-centralen söndagar torsdagar efter klockan 23. Ett tåg i skytteltrafik ersätter. CSL.se.
T-centralen. Avgår om 2 minuter. Gröna linjen är inställd mellan Slussen och T-centralen till och med 17 juli. CSL.se. Tåg mot Mörby centrum. Avgår om 2 minuter. 18 juli streck 17 augusti. Röda och gröna linjen inställda mellan Slussen och T-centralen söndagar och torsdagar efter klockan 23. Ett tåg i skytteltrafik ersätter. CSL.se. Tåg mot Norsborg avgår om 2 minuter. Tåg mot Norsborg avgår om 12 minuter. Gröna linjen är inställd mellan Slussen och T-centralen till och med 17 juli. CSL.se.